världsettan. Om du spekulerar att det blir han, vad tror du om vilket förlopp på matchen då tror du? Nej, det är ju väldigt viktigt att jag fortsätter vara så aggressiv när jag var och litar på mitt spel 100%. Sen är ju servarna väldigt viktiga mot han. Är de lite långa så är han direkta och nyper. Så det är väldigt viktigt det här spelet där jag ska ta honom på de snabba och vara aggressiv. Nu spelade Peter väldigt bra på den poängen. Ja, Esteve är ju en riktig arbetshäst. Han har ju en oerhörd kapacitet. Han kan slita något kopiöst i matcherna. Så det gäller till att den var på topp på honom. Ja, det gäller. Man får aldrig släppa in han. För han är en sån. Han ger och tar. Han tar det mesta. Bara får en liten chans. Så det gäller att vara fruktansvärt koncentrerad hela tiden. Om det nu blir Peter Karlsson istället då, vad säger du då? Ja, det blev tufft. Jag fick stryk av Peter senast i topp 12, 95 då i Frankrike. Så det är en tuff match. Ja, två titlar finns redan i bagaget. Det kan bli en tredje imorgon. Vi får se hur det går. Tack för att du ville komma och prata med oss, Jörgen Persson. Och grattis till nya charmanta prestationer. Ja, tack Björn. Tack så mycket. Tack. Jag tycker det är starkt av Peter att inte tappa koncentrationen. Han jobbar ju väldigt bra. Det har lätt att deppa ihop efter föregående set, men han har ju spelat mycket bra här och ger sig även en hel del att tänka på. Ja, det är så små detaljer som avgör vem som vinner bollarna. Jag menar, kan Peter göra 10 raka bollar som han gjorde ledan med 10-0, det betyder att han har gjort 10 kanonbollar. Sen att säga det ändrar kanske någon detalj, det kan ta tid innan man hittar lösningar på de här problemen. Visar jag prov på mycket bra moral. Gör han verkligen. Ska han ha all beröm för. Bra spelat. Viktigt att han är tuff i backhandspelet. Att han inte viker sig där. Det där Säva förbättrat sig mest de senaste åren. Och mycket riktigt är han värt detta. Få mycket, mycket bra servicetur. Jag menar, precis som du säger, Peter kan komma under följande sätt så kan hålla undan lite bättre. Får han ta första attacken så kan det se helt plötsligt mycket bättre ut. Viktigt att han kan hålla en bra variation i sin egen serv. Mycket viktigt sätt för matchen det här. Peter måste ha det, tror jag. Hade svensken chanser. Ja, det gör ju en magnifik kval. Peter tar sig tyngsta artillerien 3-4 gånger, men när Säv svarar, fantastisk boll, mycket viktig boll var det. Men fortfarande utsikter till setvinst för Peter Karlsson. Axel. Spelat. Det är en offensiv blitz. Ja, det här är stort av Peter Karlsson. Har vi den fina offensiva backhanden som Peter är kanske Peters bästa slag. Viktigt att han kan hålla press på Säv just i det spelet i backhanddiagonal. En chans till. Lyft den här nu. Härligt Peter. Mycket bra. Jag är imponerad. Tänk att komma tillbaka. Resa sig ur den situation som inträffade. Han tappade en.